nu är jag tillbaka igen för att skapa en ny Mi. Så jag har att hans ansikte ska se ut som ett av hans hår. Nej, det där var inte så fint. Det är som bara hänger om, men... Jag vill... Han kommer att ha kort. Det här är peruk. Nej, det är tusen år. Så här. Så där, så där. Om du börjar farsa med dans så är det här som ursäkta. Så nu är vi klar och han är inte kunnat. Så nu ska vi skapa ny och like. Så finns det här. Nej, jag brukar inte kreda. Så där mörka ögon kan man inte ha. Så här. Nej. Mer så här. Så där. Färg. Så där. Nej, det är inte så fint. Nej, vänta. Jag vill ha den näsan. Så. Så där var hans mum och spända till honom. Nej, tusen är inte sådär. Nej, men jag tycker fel för. Det syns knappt. Jag är så stor för. Så sen så vi ser att det är hans mun. Han har förstås mörka läppar. Man och kropp. Han är riktigt från afrikan. Color, som är svart och brunna och blå, så blir bra. Så kommer jag döpa honom till. Johan. Så nu är vi åtta. Kommer jag göra? Jag gör en till. Ska vi ta en gammgumma igen? Där tar vi. Vi tar en gammgubbe istället. Och skriver någon. Vänta, den har gått för långt. Sen ser det ut som att ha en mössa på sig. Annan färg som med grön. Rosaktig.
min. Så här. Det ser superbra ut. Får klunna, jag tänker. Jag tänker inte göra honom gammal. Vi behåller de här ögonen. Färgen måste ha en synlig färg. Lite ljusare grön. Sådär, jag tänkte. Näsan. Inte så där stor näsa, sån så. Så. Mindre. Hålla på med den här. Får liksom här lite med och... Så där får man. Lite större sådär. Så får de vara hudfärgade sådär. Det ser lite ut. Det är bra sådär. Skick. Det är med små bokstäver också. Kenneth får han heta. Yes! Så nu är alla Miis vi har nu. Så vi ses i nästa video. Hej då!